perfekt väder vi fick här nu då. Men ärligt talat, ja. Vad är det här med hockeygrejer med på en golfbana? Ja, vi har alltid med hockey. Hallå gubbar! Tja! Tjena! Fan, det ser bra ut det här. Nej, det såg bra ut. Game Night med Glenn och Per är programmet där vi besöker några av Sveriges största NHL-supportrar. Goa hockeyälskare var kärlek korsar Atlanten. Och för att navigera i hockeyvärlden har jag tagit hjälp av en annan rutinerad buse. Ingen mindre än den trefaldigt NHL-meriterade Per Lidin. Vad är det som händer här allvarligt talat? Det är tre gubbar med hockeytröjor. Vad är på gång? Ja, men det här är starten på vår årliga fantasy draft och börja med en runda golf på det. Det är något som vi har hållit på med i 12 år. Och allt innan självaste draften börjar så börjar vi med någon sorts tävling. I år är det golfen. Fantasy, nu hänger jag inte med här. Nej, inte jag heller. Vi tillsammans har en liga där vi spelar utifrån vissa kategorier som vi har kommit överens om. Och sätter ihop egna lag utifrån NHL-spelare. Och ingen kan välja samma spelare, vilket gör att när vi nu tävlar om på golfbanan vem som får första pick i till exempel närmast flagg på en par tre. Och vad händer efter golfen då? Efter golfen åker vi ut till en stuga där vi liksom har självaste draften i fråga. Och där sitter vi och liksom har gött snack och kör draften, men framförallt också en utdelning av vår Sacco-trofé som är det yttersta hånet att man presterade sen. Från SHL-buse och en av de tuffaste och mest hatade spelarna någonsin, Per Lidin, har skapat sin egen hockeyhistoria. Med sin kraft och besatthet över att vinna lyckades han ta sig hela vägen till NHL. Per Lidin, number 97. En krigande hjälte på isen och en del minnesvärda utspel. Detroit, hur kom det sig att du just fastnade för dem? Nej, men jag fick en lite så här barn Detroit hockeyklubba typ så här hög. Typ sån här? Ja, exakt. Lite kortare, men jag undrade faktiskt varför du hade med en hockeyklubba här. Ja, men jag tänkte att det ska vara en liten överraskning och addera ett litet moment till er fantasy-tävling. Och så har jag Glenske med mig som ska få visa sina talanger på. Det blir som en rejäl Happy Gilmore-tävling. Exakt. Glenske? Håll i hatt. Ja, nu är jag klar. Ja, vad fan kan jag inte få upp skiten? Oj, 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 oj. Ja, bra coach. Ja. Oj! Nu känner ni igen dig. Tjockis. Fan! Max, jäkla lull för näsan. Ska vi stoppa det också? Men du Per, hur gick det till det med din drafting eller så? Det funkar ju så i just den här NHL att blir du draftad, det är de bästa, ja men nu är 18-19 år, de bästa killarna blir tingade av olika lag. Jag blev aldrig draftad, utan jag fick ta den långa vägen. Den långa vägen innebär att jag var inte som bäst när jag var 18-19, utan jag var 30 år när jag signade med Colorado. Men du spelar på högsta nivå och så vidare. Men har du haft någon sån här förebild, idol som du? Ja, men Peter Foppa Forsberg. Jag har ju faktiskt mött Foppa några gånger och vi hade ju några duster där tillsammans. Jag såg i ögonvrån att han är på väg in mot mål, för det blev skott avblåst, en lite stök och bök, och så ser jag att han kommer, så jag klappar på hans polare så här. Och i precis samma veva så känner jag som att nu kommer jag få en höger här. Så jag hoppar ju bak och möter med en face wash, ungefär som att jag pang bara. Känner jag sen, vad har jag handen? Vad Foppas tandskydd. Bra jobbat, gubbar! Ja, det är vackert. Det är vackert. Men gubbar, det måste väl ha hänt någonting, sådana här goa grejer på alla era möten ni haft genom åren. Så kallade möten. Det brukar oftast vara väldigt kul. Vi kör den här fantasy-draften och sen tar vi och eskalerar vidare. Och sen det man minns och det som sker under den kvällen, ja. Det har skett. Det stannar där, eller? Det som händer där, det stannar där. Är det samma folk med hela tiden? Ja, det är det. Det är typ ett sätt för oss att samlas också. Minst en gång per år. Det är verkligen en tradition som kommer att följa med oss också. Tills vi blir gamla och kan låta framtida barn ärva det. Ja, precis. Lära dem tugget direkt från start. Draisaitl, han är given.
Har vi mer snacks? Är ni inne i den varma kläderna eller? Ja, ja, men nu börjar det kännas bra. Den här, är det den berömda? Den var inte vacker, men den var originell. Ja, just det. Ja, väldigt söt. Nu börjar vi komma in i raften och nu handlar det om att verkligen börja fundera på hur vi ska picka. Hur vet man vilka gubbar man ska välja till sitt lag? Liksom, vad är det viktigaste? Vad tittar man på? Liksom? Dels vill man ha spets. Du vill ju ha de bästa i varje kategori egentligen. Men du måste också tänka på bredden på samma gång. Mm. Så du ska vinna så många kategorier du kan. Om man känner till det här med betting och liksom odds och grejer och sannolikhet att det kan bli så eller så, så har man då en klar fördel här i det här spelet, eller? Jo, nej, men jag tror absolut att så här, kan du förståelsen för statistik och förstå hur liksom en match kan förändras och vilka olika sorters faktorer som kan påverka en spelare, en match och även se liksom trenderna bakåt, så ger det ju självklart en fördel i det. Allt står i datan utifrån projicerade värden. Har ni varit över någon gång eller och kikat på några matcher eller hur funkar det? Jag har haft två resor. En som faktiskt min kära sambo bjöd mig på när jag fyllde 30. Och då åkte vi till New York och såg premiärmatchen mellan New York Islanders och Anaheim Ducks. Det var jäkligt kul att se. Och sen hade jag en med en kompis och då var det ju bara fokus på grabbresa, 5 matcher på en vecka. Då var det väldigt mycket fokus på sporten. När man spelade då hade man någon att bolla med hela tiden. Har ni någon ni bollar med eller sitter ni själv i era egna bubbla bara? Ja, jag bollar här. Ja, man var gött, gubbar. Lycka till. Ja, tack så mycket. Ha det gött. Jag är lite besviken över min backlinje här. Men annars...